Pass nummer 3 under vecka 5 handlar om bålstabilitet. Det är ju så viktigt att man är stark kring bålen, alltså musklerna kring magen och ryggen, för att kunna hålla en bra uppställning i 18 hål och även för att hålla en bra hållning i er vardag. Så jag ska alltså visa er 6 övningar nu som för att stärka just magen och ryggen. Och då kan ni börja med övning 1 här. Då gör ni så här. Ni kör höga lyft, knä mot armbåge på det här sättet. Den är inte så svår men otroligt effektiv. Träna både ben och mage. Stå stadigt när ni börjar och så jobbar ni på. 10 stycken repetitioner åt varje ben räcker. Så, och pass nummer 2, det är något av en rörlighetsövning ihop med bålträning. Om ni gör det här hemma och har hantlar så kan ni göra det. Annars går det bra att använda en vattenflaska också. Ställ ni upp er som i er uppställning, axelbrett mellan fötterna. Lätt böjda ben och något framåtlutade. Och sen roterar ni flaskan eller vikten åt höger. Stannar i mitten och åt vänster. Stannar i mitten och åt höger. Det här är baksvingen, ryggtavlan mot målet. Det är en full uppvridning till mitten och tillbaka igen. Försök se till så att det är bålen och magen som hjälper er att rotera på det här sättet. Så gör ni så, 10 stycken repetitioner åt varje håll. Övning nummer 3, då kan ni göra det på marken. Har ni matta så kan ni använda det. Då går ni ner och lägger er på rygg. Vi ska göra höftlyft för att träna rumpan, det stora sätet. Och även magen och ländryggen. Fötterna är ganska nära rumpan. Och så gör ni höftlyft. Försök gå upp så långt som det går. Så att ni verkligen känner att det spänner i rumpan. Kanske även lite i baksida lår. Så gör ni 12 repetitioner så här. Det var övning 3. Sen vänder ni dem. Och ska vi jobba lite med rörligheten i ländryggen. Och även lite träning i magen det här. Så ni kutar rygg på det här sättet. Och svankar. Jättebra för ländryggen som är ganska svår att stretcha och jobba med rörligheten i. Kallas för katten. Kuta rygg. Och så svankar ni. Så kan ni göra så ungefär 12 repetitioner. Vi fortsätter med magen. De nedre magmusklerna. Som är så viktiga för att skydda ländryggen. Så gör ni små crunches. Se till så att svanken är i marken redan från början så att ni pressar ner den. Ha händerna på bröstet och så gör ni små lyft. Här är det bra att ni försöker öka på det här. Men ni kan börja med 10 stycken. Är det enkelt så kan ni öka på till 15. Och sen till 20 och så vidare. Och så tar vi den avslutande övningen, plankan, precis som ni hade även faktiskt i er hållningsprogram. Det är övning 6. Ställ er som en planka. Så försöker ni hålla så här. Börja med att försöka i 30 sekunder. Ska ni gå vidare och klara ni det så kör ni 1 minut. Och så vidare. Så det här var 6 stycken bra övningar för er bålstabilitet.